Hej, jag heter Denise. Följ med mig in på gymmet. Här har vi då gymmet. Så till min höger har vi alla hantlar. Och här till vänster så har vi maskinparken. Här har vi även vår stöttyta. Och här har vi vår cardio. Här har vi våra fria vikterytor, där många kör marklyft eller benböj. Bakom mig så har vi bänkpress. Och här är våran X-fit. Intill X-fitten har vi även våra omklädningsrum och även våran shop. Vi är idag i ett nyöppnat Skellefte. Tillsammans sitter här med Denise som är anläggningsansvarig. Ska rodda det här. Och vi körde igång igår kväll. Vad var det? Klockan 6. Och har kört ett öppet hus. Vi är på dag nummer 2 öppet hus. Så vi är helt färsköppnade. Vi har haft giveaways med, vad har vi kört med? Vi har kört med tyngre. Tyngre och bättre bodies. Bättre bodies, och så har vi haft något här med latitud. Och så blir det fitness market nu. Så det är full show. Jättemycket folk. Det var bra respons också, eller ska du säga? Mm. Det var det mycket folk. Ja. Ja, man märker att många har väntat på det här. Och så är riktigt kul att få rulla ut den här anläggningen. Hur kom det sig att det blev just den här anläggningen? Alltså, vi började egentligen med det här gymmet för över 2 år sedan. Med det första mötet. Och tanken var att vi skulle öppna för 18 månader sedan. Mm. Så öppnade Luleå för exakt 2 år sedan. Och så såg vi att den öppningen gick jättebra. Och då 6 veckor senare bestämde vi att vi skulle gasa vidare med 2 till gym. Och de orterna vi tittade då på var egentligen Pite, Skellefte, Umeå. Men och sökte ganska brett på lokaler. Och så var, men framförallt Skellefte var prio 1 då. Och då tittade vi med Diö som är en stor fastighetsägare runt hela Norrland. Om de hade några lokaler här. För jag kände lite affärschefen innan. Och då svarade hon på mejl och bara, men tyvärr inte. Finns ingenting just nu, inte de storlekarna ni vill ha. Och då skickade jag och sa, men jag skickade min företagsprestation och så sa hon att men vi kan ju träffas på kaffe på kontoret dagen efter. För vi var på väg till Umeå då. Och så kommer vi dit och då hade hon läst vår företagsprestation och blev väldigt imponerad över just hur gymmen såg ut med konceptet. Framförallt de IT-lösningarna och så ja, hur allt snurrar för oss. Så då hade de tagit fram från ingenstans 2 lokaler åt oss. Och första var ABB-lokalen som ABB nu är i. Som är till vänster om det här fallet, Skelleftebor. Men den var på 1100 kvadrat och så var det vissa ytor som var takhöjd på typ 2,10. Och det är alldeles för kort för oss. Det går inte, man får inte in alla maskiner och så vidare. Och så var den här lokalen som egentligen är en gammal konferens från Scandic. Och den här är uppdelad i 2 stycken kakbitar om, jag tror ena var på 700 och andra var på 800 kvadrat. Och det man gjorde var att man fällde väggen emellan då. Och sen så var vi ganska snabb med att förhandla med Diös, ritade upp gymmet och jag kom överens med hyra, all förhandling var klar. Så ska det vara så att Scandic ska släppa de här ytorna tillbaks från att hyra till Diös. Och vi ska hyra dem av Diös, vi vill inte hyra dem av Scandic, vi vill ha professionellt fastighetsbolag. Och den processen tog ju ett år och dag. För Scandic är börsnoterat bolag, Diös är börsnoterat bolag och det är stora organisationer, så att det här gymmet skulle egentligen öppna för 18 månader sedan. Och sen är det bara lägga på is, så vi har inte vetat någonting, vi har inte hört någonting, så vi tänkte blir det inte. Så vi började titta på lite lokaler som ligger utanför, men vi vill som inte ligga söder om älven. För vi tycker det är alldeles för svårt att ta sig dit, och vi vill ligga ganska centralt, det här som en centrumstad. Men sen till slut så lyckades designa det här i årsskiftet. Och sen har det varit en hel del projekteringstid, lite bygglov och lite sådana saker. Och nu så har vi faktiskt äntligen öppnat det igår kväll. Jag tänker att det finns ju ganska mycket gym i Skellefteå. Mm. Hur vågade vi satsa just här? Ja, och det är ju typ den vanligaste frågan vi får överallt. Mm. Och tittar man Skellefteå historiskt så har det varit väldigt lite gym per capita här. Sen har det ju öppnat flera gym senaste
1-2 åren. Men vårt koncept är ganska unikt och vi satsar mycket på... Det som skiljer oss mycket är att vi har inte en kund, vi vill inte ha alla kunder. Vi är inte ute efter allihopa, vi är ute efter de som gillar träning och tränar själv, ingen gruppträning och så vidare. Sen kan det vara nybörjare, det kan vara avancerad nivå, men det är den typen av kunder vi åt. Så vi är mer en fokuserad kundgrupp, vilket gör att vi kan bli väldigt duktiga för just den kundgruppen. Bland annat med att ha det bästa utrustningen på marknaden. Vi kombinerar med frivikt, exfit, cardio och styrkemaskiner. Och det gör oss lite unika med att fokusera på den typen av utrustning, men även på designen. Alltså hur det ser ut i gymmet. Också. Exakt, belysningen, våra hexagoner och den biten. Så att vi är ganska bekväma och vågar satsa i marknader som har mycket anläggningar. Just för att vi sticker ut så pass mycket. Och attackerar så vi inte som inte direkta konkurrenter. Utan de övriga gymmen kommer konkurrera om en viss typ av kundgrupp. Och sen kommer vi komma på sidan om och skära från allihopa. Och ta de kunderna som gillar vårt koncept. Så att ja, jag tycker det känns riktigt bra. Det var en otrolig respons redan igår. Men även, vi såg ju på invigningen, vi fyllde ju hela lokalen. Vi har aldrig haft så här mycket folk på en invigning som vi hade igår. Så att, ja, jag tycker det känns riktigt bra. Sen är det ju unikt att vi inte har någon bindningstid eller uppsägningstid också. Nej, det är helt sant. Utan, jag brukar säga så här, varför ska du ha en bindningstid om du har en bra produkt? Då behöver du inte binda fast den. Kommer ändå inte byta. Så att, ja, det är så lovande. 2 minuter. 2 minuter, Hampus. Skiljer det här gymmet sig någonting från de andra? Ja, vi har ju som ett standardiserat koncept så att basen är ju exakt likadant. Här är det lite annan ljussättning. Ni har sett det här ljuset i gången till exempel som vi testar lite med. Vi har gjort ett jättestort hexagonnät som går ihop genom från egentligen maskinparken och in till Exfit, vilket vi inte heller har gjort tidigare. Lite i Gällivare, men det är också lite unikt. Maskinutmässigt så är det här faktiskt första gymmet som vi någonsin har alla maskiner på plats första gången. Det har aldrig hänt tidigare, för både Arsenal och Prime har varit leverans. De kommer direkt från USA och har alltid varit sena, fast vi har beställt dem, du vet, 8 månader innan. Men utbudet är exakt samma. Mycket basen av 45 Hammer-maskiner. Fyller på med 7 Prime. Prime är de här man kan lasta olika styrkekurvor. 7 stycken Arsenal som kommer direkt från Knoxville i USA. Superfina grejer. Och så har vi lite Gymlekon och Rogue Atlantis. Och frivikten, Exfit, hantlar kör vi ju från Eleiko. Vi har ett jättebra samarbete med dem. Och med världsledande på just den biten. Och cardio från Life Fitness som är också riktigt, riktigt stora. Har mycket atleter i USA som har för speciella dämpningar och sånt till löpande. Så ser det ut ungefär.